Thank you.
arī naktens koridora arī. Har ni öppet innan någon gång? Inte för allmän visning, nej. Nej. Utan emot grupper. Grupper? Ja. Okej. Okay. Det är bara beställa tid, ja. Ja, ringa hit och prata med. Vad sa du? Ja. Så, dagtid. Ja. Vardagar. Vad är det som händer nu annars? Vad gör ni? Ja, en av logerna har lite fest ikväll. Åh, vad härligt. Ja. Det är alltid roligt med fest. Ja. Annars är det lugnt just nu. Ja, ja. Och ska ni rösta också? Och vad? Ja, precis. På vad ska du rösta? Ja, det vet jag inte. Men... ja, men i valet får man ju, är ju alla svenska medborgare. Då får man ju rösta, så det är inget. Men har ni det där medborgaravtalet? Hur ser den ut? Har frimurarna då? Nej. Nej, inte ni heller? Nej. Det är väldigt svårt att förstå nu. Vem är medborgare? Vem är inte det? Ja, ja. Nej, det är för att är du frimur. Vi har väl medlemmar här som inte är svenska medborgare. Ja, ja. Det tror jag finns några stycken, men inte så många. Men jag menar överhuvudtaget, hur definierar man medborgare? Det är något bolag som tilldelar medborgarskap nu? Nej, det är myndigheterna. Ja. Det är ju staten som du får ju, när du har varit i Sverige i minst 5 år. Så kan man ju ansöka om medborgarskap. Ja, ja. Men du vet, det sker sån där ersättning av folk nu utan att man har någon koll på läget. Ja. Har ni med frimurarna koll på läget? Så det inte blir så att det utbyts folk bara så där. 5 år, det är inte mycket. Nej. Så kan andra bestämma. Ja, nej, men de som bestämmer, de väljs ju på de allmänna valen vart fjärde år. Ja, ja, men du vet hur det gick för Trump. Det var ju fusk så det knakade. Ja, ja. Nej, men riktigt så illa sköter vi oss för inte i det här landet. Hoppas jag. Jo då, det är värre. Va? Men vi skulle behöva etablera samarbete med frimurare. Jag är ju från urfolkstinget. Ja, ja. Vi har återupprättat vikingarunting. Vad heter du? Anders Fransson. Anders Fransson, vad trevligt. Ja. Ja, jätteroligt att ni hade öppna dörrar här i varje fall, grindar. Ja, nej men jag öppnar ju 10:00 på lördagar och söndagar. Vad här? Om det inte är något annat som är på gång. Ja, ja. Jag heter Ditta Retoma från Urfolkstinget. Vi har ett kontor i Jordbro och ett i Hova. Ja, ja. Så vi försöker nu skapa revision genom runvaluta. Ja, Riksrevisionen. Ja. Så vi behöver samarbete. Jag skickar till dig något. Vilket e-post har du? Den är så knepig så den kan jag inte tala om. Men vilket som helst e-post. Frimurarna har väl någon? Ja, stamhuset. snabelavfrimurarorden.se. Toppen! Och sen ringer jag dig när vi har sett varandras e-post. Ha det gott! Hej, hej!
synagoga. Thank you.
Yeah. So here you are. Yeah. Take a seat and please prepare for yourself to your coffee. If you need a toilet, straight to the left. To the left. May the gods be with us to save humanity.